I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Vilka av talen nedan kan vara sannolikhet? Förklara hur du tänker. Och sannolikhet först och främst kan vara mellan 0%, det vill säga det absolut händer inte, till 100%, och då händer det absolut med all säkerhet. Och det kan inte vara mer än 100%. Och då ska vi titta på de här. Då har vi 0,3 först. Kan det vara en sannolikhet? Ja, det kan det, för det är ju 0,3 är ju 30%, och det ligger ju mellan 0 och 100. 120%, kan det vara? Det där var ett ja. Nej, det kan det inte, för det kan ju inte vara mer än absolut 100% säkert, och 120% är ju mer än 100%. I nästa då har vi 4/3, och det här är ju en hel och en tredjedel, det vill säga mer än 100%. 100% skriver man ju som 1,0. Så här är ett nej på denna. Sen har vi minus 0,5, och det skulle ju då vara minus 50%, men det kan inte heller vara, för noll börjar vi på, så nej, det kan inte vara negativt en sannolikhet. 7/12, ja, 7/12 funkar, för det ligger mellan 0 och 100%. Sen så är det svårt att veta exakt vad det är, men 7/12 funkar. Så det är ett ja där. Och sen så har vi 1,5% som självklart funkar. Det är ett ja, för det ligger mellan 0 och 100%. Och slutligen 1,1, och det är ju 110% om vi skulle skriva om det till procent. Så 100% är viktigt att ha koll på, det tror jag du har. Det är ju 1,0 i decimalform. Eller i bråk så är det ju 1 dividerat med 1. Och 110% är ett nej, eftersom det är mer än 100%.